Att leva med ADHD kan i sig vara en stor utmaning. Att sen behöva stå ut med att ifrågasättas och brottas med alla förutfattade meningar, det gör knappast saken bättre. Idag ska vi prata om några typiska kommentarer som vi med ADHD ofta får höra. Sen tar vi upp orsaken till kommentarerna. Och slutligen pratar vi om lösningen. Jag heter Patrik Fallin. Jag har ADHD. Och det här är Fokus ADHD. Om du har ADHD eller lever med någon som har ADHD så har du med största sannolikhet fått någon form av kommentarer om det. Vi ska köra några exempel. Alla har väl en släng av ADHD ibland? Nej, man kan inte ha en släng av ADHD. Antingen har du ADHD eller så har du inte. Alla kan däremot uppleva symptom som är typiska för ADHD då och då. Men det är vad vi kallar för att vara en människa. Att säga att alla har en släng av ADHD, det är ungefär samma sak som att säga att alla har en släng av depression bara för att vi är nedstämda ibland. Ja, men du kan väl för fan inte ha ADHD? Du kan ju sitta och spela det här Playstation eller vad det heter hur länge som helst. Ja, och nu kommer vi in på de klassiska stereotyperna. För alla vet vi att det är den stökiga killen i klassen som har ADHD. För ADHD syns och hörs alltid, eller hur? Fel. ADHD kan yttra sig på många olika vis. Och det faktum att en person kan sitta still i 12 timmar och spela ett tv-spel utan att så mycket som gå på toa eller ens käka, det är inte en indikation på att personen inte har ADHD. Tvärtom. Många av oss som har ADHD kan nämligen göra något som kallas för att hyperfokusera. Men det är något vi ska ta upp i ett kommande avsnitt. Och sen har vi alla kommentarer och frågor som brukar börja poppa upp i samband med att man berättar för folk att man ska utredas. Ja, men du har ju levt hela livet utan diagnos. Vad ska du göra det här nu för? Ja. Jag har levt med problematiken i 35 år. Jag kände att det var dags att göra någonting åt det. Ja, men det gör väl ingen skillnad om du har ADHD eller ej? Du är väl samma person ändå? Nej. Om jag får diagnosen ADHD, då tänker jag bli Batman. Men det är väl klart som fan att vi är samma person oavsett om vi har en diagnos eller ej. Så varför är diagnosen så viktig då? Jag tänker så här. Om du har ett synfel som gör att du inte kan se skillnad på en älg och en häst på en meters avstånd, så kan det vara ganska avgörande att någon utreder det så att du kan få glasögon. Om du har så ont i en tand så att till och med dina mjuka blöta frukostflingor är en utmaning att tugga i sig, då kan det också vara en bra idé att en tandläkare kollar på dina tänder och fixar dem. Kort och gott, när man har besvär av något så söker man vård. Så vem i helvete har bestämt att det är okej att ifrågasätta varför en person söker vård för sina besvär just när det kommer till NPF-diagnoser? Om vi skulle bete oss likadant när det gäller andra diagnoser och åkommor så skulle det anses vara helt oacceptabelt. Det här är bara några exempel på kommentarer som vi med NPF-diagnoser ofta får höra. Och jag är väldigt nyfiken på att höra vad ni har fått höra för kommentarer. Så lämna gärna en kommentar här nere i kommentarsfältet och berätta vad ni har fått höra för kommentarer. Kommentarer, kommentarer, kommentarer. Så hur kommer det sig att vi får höra den här typen av kommentarer? Svaret är tyvärr väldigt enkelt. Kunskapsnivån i samhället när det kommer till ADHD och vad det innebär att leva med diagnosen är katastrofalt låg. När jag fick min diagnos så gjorde jag precis som så många andra gör. Jag sökte information på YouTube. Fiskmås. Mine. Mine. Dra en vild gissning hur många kanaler jag hittade som löpande skapar information om ADHD på svenska. Kom igen, gissa. Kan det vara 100 kanske? Eller 50? Eller kanske 10? Det finns... 0! 0
Uppskattningsvis 500 000 människor i Sverige lever med ADHD. Och det finns inte en enda svensk kanal som löpande skapar information om det. Tro fan att kunskapsnivån är så låg som den är. Det enda sättet att skapa förändring i synen på ADHD, det är genom att vi gör våran röst hörd. Det är just därför jag startade Fokus ADHD. Jag tänker se till att det sker. Och jag lovar, jag kommer inte ge mig. Det är dags att sätta fokus på ADHD. Om du vill bidra till att sprida kunskapen så är det sjukt enkelt. Genom att prenumerera, gilla och dela mina videos så kan vi växa tillsammans. Tack för att just du var här idag. Och som alltid, ta hand om er där ute. Och kom ihåg, du är mer än bara fyra bokstäver. Bye bye. Oj, jävlar vad det snurrar. Det var ett jävla tjat om ADHD hela tiden. Du kan väl fan vara vad det som man ska vara. Det är väl inte svårt att tänka till innan man gör något. Det är